Spelet går ut på att sno pengar, fly landet och göra allt detta utan att bli tagen av polisen. I spelet kan ni delta 2-6 personer. På spelplanen ska det alltid vara en mer polis än tjuv. Tjuvarna startar i tjuvnäset medan poliserna startar i polishuset. Förflyttningen sker i valfri riktning ut efter gatorna, men det är inte tillåtet att flytta diagonalt. Pjäserna flyttar lika många steg som tärningen utvisar. 3. För att plundra något kontor är det emellertid nödvändigt att komma precis på den ruta där kontorets beteckning står. Varje kontor kan plundras hur många gånger som helst, även av samma tjuv. När en poliskonstapel eller radiobilen hamnar i samma ruta som tjuv är denna häktad, förutsatt att han har begått inbrott eller rymt i fängelse. Så snart en tjuv häktas slår polisen ett extra tärningskast som bestämmer hur många års fängelse tjuven får. Visar tärningen till exempel 5 år får tjuven under det följande 5 omgångar sitta i fängelse i polishuset. Om en spelare stannar på en hållplats markerad med en vit flagga med linjens nummer måste han nästa gång det är hans tur välja på att slå ett slag med tärningen och flytta efter i den vanliga ordning eller åka spårvagn. Välja spårvagnen får han flytta till vilken hållplats som helst på samma linje. Det är också tillräckligt att ta övergång, bara förflyttningen sker till en ruta efter linjen. Där denna korsas av en annan spårvagnslinje. Nästa gång flyttar han sedan till valfri hållplats efter den nya linjen. Därefter måste han åter flytta som vanligt efter tärningen. Flykten sker på en tåg, båt eller flyg. För att kunna fly med tåg eller båt måste tjuven komma precis till den röda rutan under järnvägsstationen respektive den röda rutan under kaj. Medan flyget behöver han inte komma precis till den röda rutan under flygfält. Så han till exempel 3 steg från rutan och slår en 5, så har han också lyckats fly med flygplanet. När tjuven flyr måste han betala resan. Med tåg eller båt kostar biljetten 1000 kronor, medan flygbiljetten kostar 3000. Dessa pengar placeras i en särskild kassa som alltid tillhör resebyrån. Kan en tjuv råna resebyrån får han alltså allt som vid råntillfället finns i resebyråns kassa. Lyckas en tjuv fly ur spelplanen har polisen dock en sista chans att infånga honom. Lämningen om polisen i sin nästa kast kan komma in på en telegrafstation. Från tärningskast räknas i detta fall inte förflyttning på spårvagn. När alla tjuvar förutsatts ur spel eller infångats vinner den som har den största penningsumman, oavsett om han är tjuv eller polis.